Ja, hej och välkomna igen då. Jag lovade faktiskt en liten film från det hemliga rummet här på det arkeologiska nationalmuseet i Pompeji. Men här har vi en typisk scen här när en sån här lustfylld gammal man antastar en ung flicka. Och här kommer vi till något ännu mer uppseendeväckande då. Här har vi en satyr som bränner på en get. Det finns väl kanske någon mytologisk bakgrund, jag har inte riktigt satt mig in i det här i alla fall. Och det är intressant att konstatera att i det romerska samhället så var erotik och sexualitet, det var öppet på ett helt annat sätt än i dagens samhälle då, va? Man hade ett väldigt, var lite ordvitsigt, lustfylld relation till det här. Och här finns det ju då gott om figurer med enorma fallosar då, va? Och här har vi de hänger i parti och minut här, de här bronsfigurinerna, de är enorma fallosymboler då, va? Och tittar vi här så har vi då mängder med erotiska motiv med sexuella scener då, i alla möjliga ställningar och varianter. Det kan vara lite skoj då om man ska vara lite vitsig igen. Det är ju lördag kväll och det här, ni får ta det som lite mjuk pornografi då och värma upp inför kvällens aktiviteter då. Och det var ju så här, det finns ju då i den romerska mytologin och den grekiska mytologin så hade man då gudar och gudinnor som representerade då det sexuella, eros, kärleken, erotiken då. Och i romerska samhället, där var ju kvinnan, stod ju i andra rummet. Hon hade ju egentligen ingenting att säga till om. Men i den sexuella akten så var det då viktigt att, om vi pratar den äktenskapliga sängen i alla fall, där var det då viktigt att mannen och kvinnan skulle njuta lika mycket. Och var det så att man njöt lika mycket och fick ut det man ville om den här sexuella akten, då skulle det också födas välartade, välskapta barn då. Och ja, och så här håller det då på. Och det här är då det hemliga rummet på Nationalmuseum här i Neapel. Och det här är någonting som tidigare så hade man då begränsat öppethållning här då. Och man har också gjort väldigt lite reklam för det här i och med att det ansetts vara lite på gränsen då. Även om det var fullt accepterat och vanligt vid den här tiden. Och här har vi en hel drös med fallossymboler, ja hela, liksom hela härligheten då, både så att säga kulor och stam då, som man säger. Och här har vi då även vaser med motiv av det här slaget. Och då vän av ordning, som jag alltid brukar säga, ja, vad har det här med myntsamlande och numismatik att göra? Och det är ju så här att dels så har vi de här grekiska, romerska gudarna som finns representerade då på våra mynt, Eros. Och om man, i förlängningen skulle man kunna ta Afrodite och den romerska motsvarigheten Venus då, som representerade kärleken och det här passionerade då. Men det finns också en serie poletter, erotiska poletter, eller poletter med erotiska motiv, som är utgivna under första århundradet efter Kristus. Och de har alla den här typen av motiv på baksidan då, alltså scener, sexuella akter, och de har också nummer då på andra sidan, de går från nummer 1 till 12 om jag minns rätt. Och här har det då debatterats genom seklerna om vad de här poletterna syftar till, om de har använts av någon slags bordellpengar, alltså betalning på bordellerna, spelpengar eller någonting annat då. Det finns massor med kreativa förklaringsmodeller på det här, men ingen förklaring är till fyllest då. Och man kan säga en del som motsätter det här vida användandet av dem är att de är så pass sällsynta. Och det här är
ett samlarområde som idag är exklusivt. De här betingar en hel del pengar i dagsläget. Men i alla fall, så det finns med allt det jag gör på mina liksom, studieresor, så finns det en numismatisk koppling då, va? Även om den ibland kan tyckas långsökt, så finns den där. Och det här ska jag då rendera i en bok, Rome the Legacy, som där en del av de här erotiska motiven också kommer att ingå, därför att de ackompanjeras då med gudarna och gudinnorna och även de här erotiska poletterna då, va. Så, det var en kort visning av det här hemliga rummet då. Okej, ha en trevlig kväll nu.